Hej och jättevälkomna ska ni vara till Lotta möten. Alltså idag förstår ni, idag är jag hemma hos Charlotte Perrelli i hennes stora palats. Och jag ska faktiskt överraska henne när hon håller på att tvätta. Kom nu så, kom. Nu ska vi köra här. Fru Perrelli, det är från hälsovårdsmyndigheten. Det är jag! Lotta! Men Charlotte, alltså vi två har ju jobbat ihop och du tar ju alltid hand om allihopa. Alltså, och då här tar du liksom hand om allihopa. Alltså det är Adriano, det är Alenio, det är Alassio och det är Adriano och så har du din stora pojk Anders. Alltså hur klarar du vardagsliv? Jag tänker faktiskt att jag är en människa som alltid, jag tycker att det är väldigt skönt att ha fötterna nere i myllan. Här. Man kan ju inte vara en hero hela tiden. Det kan ju gå käpprätt åt helvete. Ja men absolut, och då tänkte jag faktiskt det här att ja, alltså den här har faktiskt blivit lite shitty, så den kan du kanske också ta då och göra någonting. Tack Lotta, det gick ju käpprätt åt helvete. Palott. Alltså jag vet ju att du älskar skor och därför så tänker jag att du ska faktiskt få ett par. Och ja, jag kan säga i den här luckan, här finns högvinsten. Så vi ska se vad som finns nu. Är du med? Är du med Charlotte? Ta-da! Oj, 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 oj. Fantastiskt, fantastiskt. Manolo Blanco. Kan du ha när du tvättar? Jaha, roligt. Skor. Jag älskar skor Lotta. Alltså jag måste få fråga, alltså det är som att jag liksom blir bländad. Men dina tänder är så otroligt vita. Vad är hemligheten? Det där kör faktiskt Tippex. Det kan gå käpprätt åt helvete. Men vi gör det inte. Charlotte, du ska få tvätta vidare, det lovar jag. Hörrni, kära tittare allihopa där hemma, nästa vecka, då ska jag träffa någon helt annan.